God morgon och välkomna till en ny vlogg med mig, Jesper Svensson och Matilda Johansson som sitter på golvet. Det är dags att dra ut på ett landsvägspass, det är måndag, annan dag påsk. Och klockan är 20:10, klockan 10 så ska jag vara ute och köra med ett par starka grabbar. Så jag tänkte jag skulle montera på två stycken kameror på cykeln för att kunna filma lite från dagen. Och kameran som sitter under sadeln har jag aldrig monterat förut, så vi får se hur det går, let's go. Så det där blir ju ganska bra. Jag ska försöka få på kameran fram också. Jag sitter nere på min MTB, har inte tid att filma det, har lite bråttom så märker jag prata ganska fort. Men i alla fall, idag så ska vi köra... vad fan ska vi köra? Vi ska köra 10 stycken enminutare i backe, följt av en stycken 60 minuter i lagtempo. Och nu ringer Matilda på dörren så jag får öppna. Vi ses där ute. Jädrar vad det blåser ute. Alltså helt sjukt, 60 mm högprofil idag var ju inte så bra. Så vi kunde faktiskt inte köra de intervallerna, eller den sista intervallen som vi hade tänkt. Vi fick köra lugnare istället, för det suger tag så mycket vinden och det blir bara farligt liksom. Och det kände väl de andra också. Så vi tog det lite launa och körde några 10 minuters intervaller typ istället där det gick. Så nu ska jag ta och duscha och sen ska vi åka iväg och grilla. Hur går det, boys? Går bra, Kram? Ja, jag släckte den här. Nu så! Jävligt. Tillbaka efter att ha bastat hur gött som helst, men nu är man ju helt jävla mör. Jag har ändå lite jobb att göra, så typ att montera ihop det här hjulet, ett hjul som är till mig, ett extra light bakhjul. Jag kommer ha ett extra light par som jag kommer köra med på tävlingarna, eller om det blir några tävlingar framöver det här.
Så måste få ihop det nu så jag kan börja träna på det och se så att det funkar bra. Så nu tänkte jag att jag skulle montera ihop det. Nu skulle man kunna säga att det här hjulet är klart. Det kastar i sidled ungefär 8 hundradelar, så knappt en tiondel. Sjukt bra. Alltså, om man gör så här, nej, det finns inte en chans att man ser att kasta någonting. Det är helt spikrakt. Och spänningen på drivsidan här har jag mätt upp med min mätare här. Så att den är på exakt 1200 newton plus minus 10, något sånt där. Så att den ligger väldigt nära där den kan vara. Och maxgränsen för de här fälgarna är 1250. Så jag har lagt det på 1200 för att inte riktigt spänna det till 100%. Utan man har lite kvar ifall det skulle hända någonting. Så ja, det är bara att dra på tubeless tape, ett däck, skiva och en kassett. Och sen ut och köra. Helt awesome hjul. Alltså shit. Det är så jädra lätt det här hjulet. 645 gram väger det. Som det är nu. Utan kassett och utan skiva och utan fälltejp i och för sig då. Kommer väga några gram mer, så kanske 650 gram. Kommer det att väga med fälltejp, vilket är sjukt lätt. Så det blir kul att testa det här hjulet och se om det är riktigt snabbt. Det blir allt för den här vloggen. Hoppas ni har tyckt att det var bra och lärorikt. Och lämna en tumme upp om ni har tyckt att det var bra. Ses vi nästa gång. Hej!